Inget våld kommer att användas mot det trotsande Litauen, säger sovjettalesman idag. Reparationen blir dyrare än bygget av Ölandsbron. 300 miljoner kostar det att laga de sönderfrätta brospannen. Och svenskarna är pessimister inför 90-talet och tror på sämre ekonomi trots skattereformen. God kväll. Sovjetunionen kan tänka sig ett enat Tyskland, men bara inom ramen för ett allomfattande europeiskt samarbete. Det säger den sovjetiske regeringstalesmannen Gennadij Gerasimov i en amerikansk tv-intervju idag. Och han säger också att sovjetledningen inte kommer att använda våld mot Litauen, som ju öppet trotsar Moskva. Det var vid en extra kongress i Litauens huvudstad Vilnius för drygt en vecka sedan som Litauens kommunistparti beslöt att bryta sig ur det sovjetiska kommunistpartiet och bilda ett eget, fristående parti. Men i Moskva är man starkt kritisk och partichefen Gorbatjov ska snart till Litauen för att tala till rätta. Och idag förklarade regeringens talesman Gerasimov varför. It means that they must persuade the leaders of the local communist party, and you know they have split now. There are now two parties, for the moment actually, that they belong to the communist party of the Soviet Union. That their break is against the rules of the party, and that it is against also their real interests. This is the main point, maybe, that their real interests are with the union. If they prove it, then we are going to see the change in the situation. If not, we'll see what's going to happen. But of course we are not going to use force. No, it's excluded. Gerasimov utesluter inte en återförening av Tyskland och Europa. Men så här ser förutsättningarna ut, menar han. Well, I think that reunified Germany, if it ever happens, because in my view the road is long and not easy, I think that reunified Germany must be a member of all European community. And NATO and Warsaw Pact must disappear or not be very important or something. That's the only reason. Otherwise, you will have a change in balance of forces there. And we will be afraid of the West pressing on the East. We must have cooperation in Europe, not domination. Från Rumänien rapporteras idag att den nya ledningen utfärdat ett dekret som tillåter vem som helst att bilda politiska partier. I och med det är alltså enpartisystemet avskaffat i Rumänien. En grupp inom det rumänska kommunistpartiet har också krävt att en extra kongress ska sammankallas för att upplösa det komprometterade partiet. Och nu ikväll så avslöjade en armétalesman i Bukarest att chefen för den hatade säkerhetsarmén Securitate har gripits. Generalen Julian Vlad, som han heter, greps tillsammans med tre andra högre officerare i Securitate. Våra utsända rapporterar från Bukarest och Timișoara, den stad där den rumänska revolutionen började. Nu finns det tid också för vapenvård i Timișoara, men läget är fortfarande mycket spänt. Folk uppmanas att inte fira nyåret ikväll med smällare. Man befarar att det kan utlösa nya skottlossningar. Folk vågar ännu inte ta bort skydden från fönstren. Det var här som den rumänska revolutionen startade. Här i det här huset bor den ungerska prästen Laszlo Tökös. Och det var arresteringen av honom som blev den tändande gnistan hos folket. Ilio och Nicoletta Bulliga som bor i Timișoara har genomlevt många dagar nu av skräck. Deras hus har också träffats, men alla i familjen har klarat sig. Nu ikväll så firar man det nya året i den omoderna enrumslägenheten där både barn och morföräldrar bor. Det är foarte greu să spui că acum că ești liber pentru că noi am fost obișnuiți 25 de ani să fim tot numai sub talpa lui Ceaușescu. Dar acum simțim parcă că suntem liberi. Dar totuși parcă ne e teamă. Spre exemplu, la noi până acum am avut numai un bec în cameră. Și ne era frică și cu acel bec, pentru că eram controlat tot timpul de securitate să nu consumăm curentul prea mult. Dar acum e lumină, parcă suntem un pic mai fericiți. Revolutionen är nästan ofattbar för de flesta rumäner. Fortfarande står de där tysta i köerna. Înainte cunoșteai cu cine vorbești și ce poți să vorbești.
dar acum nu, nu știi cu cine și ce și... Deci, teama, frica, nu știi, nu s-au prins chiar toți. Securiștii mai sunt. Här i huvudstaden Bukarest blandas sorg och glädje, oro och hopp den här nyårsaftonen. Många är eftertänksamma. Men man ser också folk komma med champagneflaskor. För det här nyåret så finns det något att fira. Här möter vi det unga paret Laura och Julius Mironescu som är på väg hem med en champagneflaska. Och de bjuder hem oss. Till igår har det varit förbjudet att bjuda hem utlänningar. In every office there was at least one person who was no, we said we meant like that, an informer. And it was dangerous to talk to people you didn't know very well. Do you think there were any informers among your friends? I hope not, but there certainly were among our acquaintances, not friends, but acquaintances. What are they doing now? Hiding. I mean, they don't answer the phone. They were not high security people or so, but they hide. Afraid. They are afraid or they are ashamed, I think, or at least embarrassed. Julius gick som så många andra med i kommunistpartiet för att få jobb. Det skäms han för idag. Laura har vägrat gå med i partiet och har inte kunnat få arbete som språklärare. Familjen lever ändå på en relativt god standard. Men som alla andra har de haft kallt hemma och tvingats laga mat nattetid då gasen var bäst. Nu finns inga sådana bekymmer när de ikväll bjuder hem sina gäster. This New Year's Eve must be something else. Oh, completely different. Every year we hoped maybe next year would be like it is now, but we thought, it's a fairy tale. No, oh, it can't be. It will be like this. Sometimes we thought it will go on and on and on, and nothing will change. And now it's extraordinary. You know, it's wonderful. Rolf Söderberg, Rapport, Bukarest. Sovjetunionens utrikesminister Edvard Shevardnadze kommer att besöka Rumänien den 5 och 6 januari. Det avslöjade Rumäniens biträdande utrikesminister Corneliu Bogdan på en presskonferens ikväll. Och Bogdan sa att det officiella sovjetiska besöket blir ett utmärkt tillfälle att utröna hur Rumäniens förhållande till Sovjet är efter den senaste tidens utveckling. I Sverige har nu Röda Korset, Rädda Barnen och Lions inlett ett samarbete för att samla in pengar till Rumänien. Kampanjen ska kulminera den 12 och 13 januari med insamlingar över hela landet. Israels premiärminister Yitzhak Shamir avskedade idag sin vetenskapsminister Ezer Weizman. Och anledningen skulle vara att Weizman träffat PLO-representanter, vilket är ett brott mot israelisk lag. Avskedandet kom under ordinarie sammanträde med koalitionsregeringen. Här är premiärministern Shamir. Weizman är medlem i det socialdemokratiska arbetarpartiet och har länge hävdat att Israel bör samtala med den palestinska organisationen PLO. Det är dock osäkert om Weizman här på bild verkligen har träffat några PLO-representanter. Så Sverige. Föräldrar till barn med svåra sjukdomar ska kunna få föräldrapenning i 120 dagar per år. En ökning med 30 dagar. Det föreslår biträdande socialminister Bengt Lindqvist i nästa års budgeterfararrapport. Idag har föräldrar rätt till ersättning från Försäkringskassan för att sköta om sjukt barn, så kallad tillfällig föräldrapenning, i 60 dagar per år till dess barnet blir 12 år. Men sedan den 1 juli i år kan föräldrapenningen utsträckas till att omfatta 90 dagar för barn med svårare sjukdomar där längre vårdtider krävs. Och det är den perioden som biträdande socialminister Bengt Lindqvist nu i budgetpropositionen vill förlänga till 120 dagar. Det här är en av de få reformerna i en budget som enligt samstämmiga uppgifter blir stram och reformfattig. Men så är det också en billig reform. Hittills är det bara föräldrar till några hundra barn som utnyttjat den förlängda ersättningen. I genomsnitt utnyttjar föräldrar ersättningen för vård av sjuka barn bara i en dryg vecka per år.
Organisationerna Verdandi stoppar rasismen och flera flyktinggrupper inledde idag en fredlig ockupation av kyrkor runt om i landet. Ockupanterna protesterar mot regeringens beslut för några veckor sedan att skärpa flyktingpolitiken. Den fredliga ockupationen ska pågå tills regeringen ändrar sitt beslut, säger ansvariga för aktionen. Vägverkets genom tiderna största reparationsarbete kommer att inledas under 1990. Det gäller Ölandsbron. Samtliga 105 bropelare håller på att vittra sönder och måste nu gjutas om. 300 miljoner kronor kommer det att kosta. 1967 sattes spaden i jorden för vad som skulle bli Europas längsta bro. 1972 invigdes Ölandsbron, 6072 meter lång. Och allt var frid och fröjd. Tills i början på 80-talet, då det upptäcktes. Betongen höll inte måttet. Den var tillverkad med bräckt vatten. Och när vattnet, som innehåller klorider, slår emot bron hela tiden, så vittrade betongen och armeringsjärnen inne i bron rostade. Det är ingen som har gjort fel egentligen, utan vi byggde efter de normerna som fanns på 60-talet. Så att det är både Vägverket och byggaren i detta fallet i så fall. Blir du inte arg? Ledsen? Och så när du kände att, va, ska vi göra det här igen? Det här som var en sån lyckad bro. Nej, så jag har inte tänkt så. Det har jag inte gjort faktiskt. Men i och för sig så kan det ju vara rätt det du säger. Varför? Att här lägger vi nog ner 250 miljoner på en produkt som man har på platsen alla redan. Så det är ju reparationshistoria, men nej. Det är ett spännande objekt istället. Det var Skånska Cement som byggde för Vägverket med cement från Cementas fabrik i Degerhamn. Nu ska NCC reparera och det kommer ske från pontoner. Man ska gjuta in stolparna med bättre betong i tjockare lager. Ett arbete som inte kommer stoppa trafiken vare sig under eller över bron. Nu hoppas Vägverket att bron ska hålla åtminstone 100 år till. Men riktigt, riktigt säker kan man ju aldrig vara. 100% kan ju aldrig någon människa vara, va? För då, det kan man inte vara. Men vi är i alla fall upp till 90-99% säkra. Det kommer ta 5 år att reparera Ölandsbron. Bron kostade 65 miljoner att bygga 1972. Slutnotan på reparationsarbetet kommer att bli uppemot 300 miljoner kronor. Svenskarna är inte särskilt optimistiska om ekonomin för nästa år trots lättnader i inkomstskatten. Närmare hälften tror inte att hotet mot Sverige har förändrats trots utvecklingen i Östeuropa och nedrustningsförhandlingarna mellan supermakterna. Detta visar en SIFO-undersökning som Rapport har låtit göra. Och i en internationell del av den här undersökningen kan man också jämföra optimism och pessimism mellan olika länder. Det här är det mest pessimistiska folket. Vid tre undersökningstillfällen, 1979, 1985 och nu senast, 1989, har de trott att ofred och internationella konflikter står för dörren. Ja, det handlar alltså om engelsmännen. I början av 80-talet trodde de att de skulle få det sämre det närmaste året. Och efter en tillfällig släng av optimism vid 80-talets mitt är de nu tillbaks i en sund pessimism. Det blir bara sämre. På andra sidan jordklotet hittar vi deras motsats, sydkoreanerna. De har vid varje undersökningstillfälle varit optimistiska om den egna situationen. Samtidigt som vi vant oss vid såna här bilder från Seoul. Deras optimism har också i stort sett varit obruten när det gäller världsfreden. Men koreanerna är inte ensamma i optimisttoppen. Svenskarna är mycket förtröstansfulla om den egna situationen. Och när det gäller världsfreden har vi under 80-talet rest oss från ganska dystra förväntningar i decenniets början. Men låt oss titta närmare på årets siffror. Moskvaborna utklassar samtliga i optimism när det gäller världsfreden. Dubbelt så många ryssar är optimistiska om framtiden på denna punkt som genomsnittet från samtliga länder. På motsatta sidan finns fransmännen, där bara 10% tror att det blir fredligare nästa år. Och amerikanerna hyser de största farhågorna för att det ska bryta ut ett världskrig någon gång under 90-talet, medan ryssar, tyskar och danskar har störst förhoppningar om att så inte ska ske.
Rapport har låtit göra en fördjupad optimistmätning bland svenskarna och resultaten är delvis överraskande. En majoritet tror till exempel att den egna ekonomin kommer att bli sämre 1990. 46% av de tillfrågade tror att den egna ekonomin blir sämre 1990, medan bara 36% tror att den blir bättre. Rapport har också frågat om förändringarna i Östeuropa medför ett ökat eller minskat hot mot Sverige. Den avgjort största andelen tror inte att hotbilden förändrats, 41% av de tillfrågade. 13% tror att hotet ökat, medan en tredjedel tror att det minskat. Här finns en skillnad mellan norra och södra Sverige. Fler i söder tror på ökat hot, medan fler i norr tror på minskat hot. Om man ser till partisympatier avviker folkpartisterna från genomsnittet. Fler av dem tror på minskat hot. Motsatsen gäller för centerpartister, där fler än genomsnittet tror på ökat hot. Vädret nu. Det nya året börjar med mulet och disigt väder i Götaland och södra Svealand. Lokalt kan det också bli något duggregn, omkring 0 grader. Norra Svealand och södra Norrland, klart till halvklart och 8-15 minusgrader, men i Dalarna lokalt 20 grader kallt. Norra Norrland får klart till halvklart, men i fjällen någon snöby, 8-15 minusgrader. Längst i norr bara cirka 5 grader kallt. Och i övermorgon, tisdag, blir det inga nämnvärda förändringar i vädret. Lätt snöfall kan dock förekomma i Östersjölandskapen. Temperaturerna blir ungefär de samma som under nyårsdagen. Ja, här är 1989 års sista rapportsändning nästan slut. Har ni hört något som sprakas, så var det tomteblåsen som tändes. Jag och hela rapportredaktionen önskar er ett gott nytt år. Skål! Vi önskar ett gott nytt årtionde också. Det gamla årtiondet handlade ju i nyhetssammanhang i hög grad om katastrofer och elände. Sist nu en snabb återblick på 80-talet, sammanställd av Olle Stenholm och Allan Tammik. Ska veta ut när du är här. Punkt.